Det kanske har blivit skada. Varför säger de Neymar? Leder HK1? Nej. Leiknes. HK0. HK! HK övergud! Kör HK! Kör HK! Island, den är inte bra. Varför får sådana? Varför får man inte vara där? Då måste de vara, vill ni färre från då? Vad Hvis bollen går ut, så kan killarna dem.
Nikolas. Är det inte han i reklamen? Nej. Alltså Nick. Han som går där. Klar boy. How come? Nico. How come? Vilken how come? Áfram.